Goddag! Nu ska vi fortsätta och uh, prata om uh, en annan grej som uh, vi nästan har rört vid alldeles nyss. Det är ett närbesläktad grej till uh, Custom Post Type och uh, den här närbesläktade grejen heter Taxonomy. Så, Taxonomi. Tax, då kan man då undra sig. Ja, Taxonomi är ett sätt vi kan använda oss av i Wordpress för att gruppera saker som hör ihop att gruppera dem tillsammans. Till exempel så kan vi använda kategorier för att gruppera poster som hör ihop. Vi kan använda eh, taggar för att gruppera saker ihop på det sättet. Så generellt så gillar vi att gruppera ihop saker och ting i WordPress. Saker och ting som, som hör ihop vill vi på något sätt kunna gruppera ihop också. Och det kan vi då använda Taxonomi till på många olika sätt. Eh, kategorier och taggar är bara ett sätt som vi kan göra det här på. Eh, de här kan vara hierarkiska också. Eh, Taxonomin som vi kallar för kategorier kan vara hierarkiska. Kan vara bra att veta. Eh, sen så finns det ju möjligheten att göra taxonomis som inte är hierarkiska. Jag tänkte vi skulle ta och kika på ett sånt exempel nu nämligen. Jag, gör, jag gjorde tidigare en taxonomi som heter Filmer. Och en av de, en, en de, de sakerna som vi vill spara ihop med en film skulle ju kunna vara ett betyg som vi ger på en film. Så av den anledningen vill jag göra just en taxonomi som heter Betyg och den taxonomin vill jag koppla till Film! Så en film ska kunna få ett betyg. Det är det som är nyheten för dagen. Så hur gör jag det där då? När jag skapar mig en sån här eh, ny Taxonomi. Så kan jag precis som tidigare ge massvis med nya argument. och... Eh, de flesta argumenten känner vi igen sedan tidigare men det kommer några nya här också. Name och singular name känner vi igen sedan tidigare. Men exempelvis parent item. Parent item det är ju namnet på föräldern. Jag sa ju att den här taxonomin som vi skapar nu. den är hierarktisk och vill vi så kan vi då ge namnet på en viss förälder som den här använder sig av. Vi kan lägga olika texter på vad som ska stå när vi kör en update och en add new och namnet som ska vara i menyn och så vidare. Jag tror att vi tar och kikar på ett riktigt exempel för att få det här förklarat lite bättre. Ni känner igen hur vi gör för det är ungefär på samma sätt som vi gör även här. Jag skapar mig ett name, singular name och så vidare. Lägger olika textlabels på de här sakerna. Och sen slutligen i den här så registrerar jag min nya taxonomi betyg som är namnet på den. Filmer som är den taxonomin den här hör till. Och den får en drös med argument ifrån det här. Så hur blir det på riktigt då? <laughs> på riktigt så kan vi se det så här. Om jag tog och klistrade in den koden i mitt tema. Så kommer jag under filmer till vänster ute i menyn. Där hade vi filmer och lägg till film. Jag kommer nog få en <laughs> en ny som heter just betyg. Och i den här så kan jag då se resultatet av det här. Jag får upp en ny som heter betyg, lägg till nytt betyg och så kan jag ge betyget ett namn och så vidare och så vidare. <hör> det är bra att rossla sig ibland om man har pratat länge. Så där, där får jag upp alla sakerna som rör mitt betyg. Och på det sättet så har jag då gjort mig en ny alldeles egen taxonomi där jag kan skriva in till exempel ett betyg för en film. Om det nu var det som jag var ute efter vill säga. Mer saker. Det finns en ganska vanlig plugin som heter Custom Post Type UI. Som är då ett sätt att skapa custom post Typer utan att behöva koda upp dem själv. Det är helt enkelt ett plugin som gör precis de sakerna som vi gjorde i kod alldeles alldeles nyss. Om vi vill skapa oss en ny custom post så kan jag då kalla den här custom post varianten för exempelvis zombies. Och här kan jag då lägga till saker som har med zombies att göra. Så det finns ett plugin för det där. Det brukar för övrigt vara ett lustigt skämt som man brukar använda sig av i Wordpress-sammanhang. Att vad man än vill göra så finns det ett plugin som löser det där. På samma sätt som jag nyss lade till Custom Post så kan jag naturligtvis även lägga till Taxonomis i det här också. Eh, exempelvis så skapar jag mig här en ny taxonomis som jag kallar för speed. Och den här eh, taxonomin ska kopplas till posttypen som jag precis gjorde som heter Zombies. Sen kan jag göra även någon annan taxonomi som jag kopplar till Weapons exempelvis. Så den typen av inlägg som du har från start i Wordpress den är inte på något sätt begränsad till det här är allt du kan göra i hela livet vad det gäller Wordpress-plugins och Wordpress-poster. Du kan göra precis vad du vill och det heter custom post hela tiden. Man kan även i den här Custom Post Type UI-pluginen hantera saker och ting också. Jag kan hantera, jag kan markera vilken Custom Post Type som jag vill ändra på. Göra massa saker och ting sådär. Med den där. Så vad det gäller just Custom Post Type så finns det en hel del som man kan göra. Och det är ett rätt bra sätt faktiskt också att hantera poster i Wordpress. För alla poster är ju inte av den här vanliga typen som funkar i standardmallen 1A. så att säga. Jag har skrivit här lite mer läsning runt det här med ja, bland annat mer saker om posttypes och så vidare i kodexen. Det finns ju såklart en hel del förklarat så spana gärna in lite grann på de där länkarna. Nu har ni pausat och kunnat titta på det länge så där har vi lite exempel på saker och ting som ni kan göra. Och eh, det där var de ynkliga lilla lilla detaljerna jag hade för er idag. Hoppas att ni har lärt er massvis och eh, insett att eh, det här med att göra en webbsida i Wordpress måste ju inte börja och sluta med att man väljer färg och form och tema och sånt där. Det finns jättemycket andra grejer som kan vara bra att fundera igenom före man kommer, vad ska man säga, när man nästan är klar och sätter igång och funderar på färg och formsaker. Så jag tackar så jättemycket för visat intresse och så kör vi på nästa gång och så ses vi då. Hej på er!